Hej, jag heter Mimi Litsson och jag arbetar vid Promosaic Interlanguage-teamet i Sverige. Promosaic Interlanguage grundades för att erbjuda möjligheten för människor över hela världen att lära sig språk online och fördjupa sina språkkunskaper. Promosaic är internationellt aktivt och dess huvudsyfte är att främja den interkulturella dialogen. Vi tror på alla människors lika värde och ser olikheter mellan kulturer, språk och traditioner som berikande. Språk bygger broar och förenar människor. Språk främjar kommunikation. Det finns därför att på ett fridfullt sätt lösa konflikter och för att lära sig mer om andra. Syftet med språkkurser är att främja ett utbyte mellan människor. En språkkurs är en plats av interkulturell kommunikation, en inlärningsplats där lärare och student möts. Vid Promosaic Interlanguage kommer du att få individuell handledning. Du kan skapa och planera din egen språkkurs i samarbete med din lärare. Vi erbjuder språkkurs för alla barn och vuxna. Och hos Promosaic Interlanguage kan du delta i grundläggande, vidareutbildande och specialiserande språkkurser. Vi erbjuder språkkurser inom områden som ekonomi, journalistik, mänskliga rättigheter, sjukvård och turism. Om du skulle vilja fräscha upp dina språkkunskaper rekommenderar vi att du deltar i våra konversationskurser. Vi ser fram emot att höra från dig. Om du behöver mer information, tveka inte att kontakta oss. Du kan kontakta mig direkt om du vill ha mer information om våra kurser i svenska. Tack!